Säg något då. Ja, jag ska sälja husvagn. Varför det? Ja, du vet, jag har bytt logga. Messmör har ju blivit messmör. Ja. Allt är ju befintligt skick, men gamla bettan ska bort. Ser du, skidorna, till och med dem. De följer med på köpet. Det är grejer det. Kolla här då. Skidor på en husvagn. Det har aldrig varit med om. Och parasolle. Kom, ska vi se. Vänta då. I befintligt skick. Ja, kanske lite mögligt, men här går det att fixa. Alla de här grejerna följer med. Det är du, en träningsoverall. 50 t-shirts. Och framförallt messmö för ett helt år. Det är du. Ah, ska det gå lottlöst om man kör med messmö? Messmö. Det är grejer det. Men du, jag kom på en sak till. Kom ska du se. Vi går ut.